Det var inte jag, jag har inte gjort det. Snälla, snälla, jag kan förklara allting. Det var inte jag. Fast jag måste nog ta allting från början för att du ska fatta. Det kommer ta ett tag att berätta. Okej. Okay. Det började i Stockholm igår morse. Jag driver ett litet independent bokförlag och har väl egentligen bara gett ut en bok hittills. Och den har jag skrivit. Ja, Erik Svärds bokförlag. Hej Erik, det är Sandra här från bruket. Du vet din syras kompis med rött hår, fast det är svart nu då. Jaha. Så här är det, att Småla Sussi är försvunnen. Det är ingen här som har sett något på en hel vecka. Jag är lite orolig, har du hört något från henne eller? Nej. Småla Sussi. Det är min ordentliga lilla syster hemma i Värmland. Hon är en sån där som skriver julkort redan i september. Hon är väldigt kontrollerad av sig. Men hur var hon när du träffade henne sist då? Nej, men hon var... Fortsätt. Så jag lyfta hem till bruket för att leta efter Sussi. På 3 år verkar ingenting ha förändrats hemma. För när jag stack för 3 år sedan, då var tjejen i kiosken på tjocken. Ja, det går inte fort på landet kan jag säga. Jag visste ju att syran hade flyttat hemifrån. Fast bara 200 meter va. Jag skulle inte lämnat kvar henne, men jag stod inte ut. Droppen kom en söndag för 3 år sedan. Det var på bion då, som var en gång i veckan. Fast filmerna brukar ju tyvärr komma samtidigt som de kom på video. Ja, fast de var ju repigare. Alltså ni märkte, jag tog filmen slut. Jag glömde att skicka sista akten. Det är för jäkligt. Men jag ska försöka fixa det här, ja. Jo, hej. Det är jag, du. Det är bra, Kärvåg. Jo, du har sett Pulp Fiction, va? Hur slutar den, du? Jaha, alltså. Ja, det verkar ju rörigt, men... Hur gick det för negern, då? Hej då, hej. Ja, jag läste om att tala om filmen. Jan Travolta dör när han kommer för toan. Gör han? Och det är Bruce Willis som skjuter.
Men det gick i alla fall bra för negern. Ja, det är bra. Ja, det är inte mitt fel. Det är Stockholms fel att det har blivit så här, va? Men nu har ni lite tid över att göra något annat hemma. Kan kratta löv eller vad som helst. Tack sen, ja, hej. Var ska du? Brorsan, var ska du? Någonstans där de inte visar halva filmer. Stockholm. Men mamma då? Ska jag ta hand om henne alldeles själv eller? Jag vill också flytta till Stockholm. Nej, det är för farligt för dig där. Det finns fullt med knarkare överallt som sticker folk i benet bara för att de tycker det är kul och så skrattar de elakt efteråt. Det är för farligt för dig där. Men det är faktiskt lite farligt här också. Jag kommer dö om du flyttar. Jävla svin. Susie! Söndag för videon är trasig och det är ju fotboll på tv. Så jag kan ju inte banda. Hej. Är syran hemma eller? Tore tumör. Mest känd för en tumör han hade haft i huvudet. Och efter operationen så kunde han inte prata längre. Och det blev ju ett problem. Som när han fick det brandgula pensionsbrevet med posten till exempel. Han fattade inte vad det stod i papperna. Bara en massa nollor överallt. Jag tyckte Tore var orättvist. Sån är Tore. Ja, men då är du och jag släkt nu, Tore. Syrran var inte mamma till barnet. Det var liksom så att hon inte ens bodde i lägenheten. Hon bodde i lägenheten bredvid. Jag tänkte mamma. Hon kanske borde veta något om Susie. Det tycker man i alla fall. Erik! Gud, vad roligt! Vill du ha pepparkakor? Du, stå inte där och glo. Mamma. Va? Hånflin! Mamma. Tror att du är väldigt duktig. Varför att du har en jävla firma? Va? Du, min son, han bor i Stockholm. Vad är firma? Vad gör din son då? Va? Mamma, vet du vad Susie är? Men det gjorde hon inte. Hon hade fullt upp med sitt sprit. Titt på mig, tös vad grann hon är. Mamma, sluta. Anmält mig till en skönhetstävling, Miss Motor. Kommer att vinna. Micke 13. Han är nog Värmlands sämsta småtjuv. Eller också så har han bara haft otur, jag vet inte. Som den där gången han hade muckat från kåken och precis fått reda på att han hade ärvt 100 000. Och fel bil stannade. En aktiemäklare. Tregnätet, där har du en succé. Så ska du ha en schysst aktieportfölj. Riktigt säker, då är det Telia som gäller. Och fan, Telia alltså. I'm spinning through the wheel of fantasy.
från Pölsas automatiska telefonsvarare. Du har nu hamnat i kö och vi tar ditt samtal sen. Eller så tar du in ett meddelande. Hej. Vem var det? Ja, oh, någon kille. Inte Billy va? Hur har man så sulat? Det är lugnt. Men gud, du filmar väl lite va? Nej. Väs att du är 16. Va? Väs att du är 16. Jag är 16. Prova 14 också. Finns det inga normala människor i byn? Finns en massa normala. Överallt. Men det finns liksom ingenting att berätta om dem. Du Gunnar, kan du ställa klockan en kvart tidigare imorgon så att jag hinner föna håret? Mm. Godnatt. Ja, det enda med de här, det är väl i sådana fall att han är svartsjuk, så han har sytt in räker i hennes byxsömmar. Du ställde en kvart tidigare, va? Mm. Ja, det är viktigt. Så att jag hinner föna håret, som jag sa förut. Ja, det finns en grej jag kan ta om henne också, förresten. Hör du vad jag säger? Nej, det är bra det. Jag behövde bara prata med någon. Det är aldrig någon som lyssnar på vad jag säger. Men jag tycker att det är så stressigt och det är så mycket oväsen. Jag behöver tystnad. Du vet, när man ligger i magen innan man föds, då är det ju tyst. Och när man dör så, ja, då förmodar jag att det också är tyst då. Men däremellan så är det bara ett jävla oväsen och jag orkar inte med det. Ja, det var bara det jag ville säga tack. Ja, jag försökte få tag på Sandra. Ja, det var hon, syrrans kompis, som ringde det. Men det enda jag visste om henne, det var att hon var snygg och hette något i efternamn. Så det var väl inte så mycket att gå på precis. Ja, jag såg med stor sorg att de hade tagit bort min pizza då. Eriks extra allt hette den. Erik, hej. Hej. Känner du inte igen mig? Sandra, Sussis kompis med piercing och rött hår. Ja, fast jag tog ut den och färgade svart. Hej. När Sandra blev spådd en gång då, så fick hon reda på att mannen i hennes liv skulle vara ett snyggt och smart latino på genomresa. Hon skulle hitta honom i en hiss. Problemet var bara att spådamen glömde berätta i vilken hiss latinot skulle åka. För det finns ju två i byn. Hissar alltså. Du, skulle man kunna få krita, tror du? Kanske en calzone och en liten jäger. Erik, är det inte skitkonstigt att det är ingen som har sett Sosse på en hel vecka? Så förra söndagen var hon här inne och betalade sin skuld och sen är det ingen som har sett det. Skuld? Vadå? Sosse har inte någon skuld. Hon gjorde alltid en sån där, vad heter det, hushållsbudget. Förut kanske, men inte nu längre. Hon åt ju här då. Pizza, morgon, middag, kväll, varje dag i 3 månader. Alltid samma pizza. Nej, inte pizza. Hon som var så nyttig. Nyttig? Vad säger polisen då? Man kan säga som så att hade inte du rött hår förut förresten? Va? Billy Davidsson. Ensam polis i byn. Han är tvångskommenderad stockholmare. Ja, man kan väl säga som så att skulle du kunna ta bort den där flugan som ligger där så säkert. Man skulle väl kunna säga som så att sånt händer. Saker försvinner. Folk försvinner. Kanske har gått ut med hunden. Men hon har ingen hund. Hur skulle jag kunna veta det? Folk lånar hundar. Man hundvakt. Folk är hundvakt. Ja. Mm. Jag tycker inte du ska kränka mig. Jag tycker inte vi ska kränka varandra i den här byn överhuvudtaget. Okej. Okay. Men du ser hur jag har det här. Det är papper. Jag drunknar i papper. Här, titta här. Inbrott, medicinförrådet, servicehuset. Naken man springer naken på Konsum. Älgjakt i... Du ser, jag drunknar i papper.
Men jag får in en del tips också. Känner du till några som heter Kajsa Sose och Tony Montana? Nej. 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 De finns inte några register. Hur långt tror du man kan prata om här? 100 meter. Och då har jag ändå inga kollegor som jag kan prata med dem i. Vadå? Det är 7 mil till närmaste... Här, titta på den här. Kan man prata? 4 minuter. Sen är batterierna slut. Sen tar det 2 dygn att ladda här skiten. Jag skäms. Jag sitter här och skäms. Så är det. Så här har jag det. Jag får sitta här och skämmas. Nej, men Susie, ingen som bara sticker så där. Hon är ju görpolitlig. Hon är ju inte den Susie du tror. Då skulle hon ju aldrig varit tillsammans med Pölsa. Pölsa? Men det var struligt. Hon var kär i en annan samtidigt. Erik? Ja, Pölsa och jag, vi hade gått i samma klass då. Varit med om mycket tillsammans. Samlat på Star Wars-prylar och... lagt stenar på rälsen och... hyrt moviebox. Och öppnat de första ölen tillsammans och grejer. Men tyvärr så var han också den som mötte uppkörningsbilen i rondellen när han skulle ta motorcykelkörkort. Erik, fan vad roligt. Men vi håller på att filma in en movie. Kom. Ni Pölsa, Susie, är du hon... Fan, ingen kan städa. Det är jävla dåligt tycker jag. Här, ta en folköl. Lukten av folköl, det är den bästa. Vilka är det här? Fina killar. Arbetarklasskillar. Alltså, många arbetar längre då, men... Ja, så nu är de bara fina killar. Vi har haft Scarface-konferens i 2 dagar här nu. Det var därför de ser lite sletna ut, kan jag tänka mig. Vi har dragit alla repliker och... försökt vi mejla han som gjort filmen också. Det var skitsvårt att få tag på han på mejlen. En jävla dålig uppkoppling. Filma. Filma. Filma mig. Där har du det. Ja, Pölsan älskar verkligen filmen. Jag tror vi har gjort ungefär 50 filmer ihop, han och jag. Såna där 2,5-minutsfilmer utan ljud. Dödligt mord, det var nog den bästa den. Det var helt okej, faktiskt. Ja, men jag tänker gå upp på morgonen och få känna lukten av folköl. Ja, men varför ska jag filma? Vadå? Dokumentera mig själv. Men jag försöker ju lämna mig efter mig någonting. Jag dör ju också en vacker dag. Alla gör ju det. Okej. Jobbar du något då? Nej, fan, hinner jag fan inte. Sätt dig. Ska inte ha den där, eller? Fan. Ja, Pölsa. Ja, just det. Ja. Ja. Du, jag måste fråga en grej. Ja, har du tagit för något? Vad kan du fixa åt mig, tror du? Ja, lyssna! Nej, fan. Vem var det? Jag vet inte. Du, Pölsa, jag måste fråga en grej. Är du ihop med Susie? Jag säger det. Jävlar, tvätten. Nej, Småla Susie har jag aldrig varit ihop med. Inte jag verkar ha. Sluta nu! Ja eller nej? Nej. Hon brukar komma hit ibland och sova. Hade man en sån kudde hit. Nej, hon. Jag har aldrig rört henne. Skulle aldrig röra någons lilla syster. Det lovar jag. Jag har inte sett henne på ett tag förresten. Hon är försvunnen.
Ja, vad var det därför då? Hur var hon när du såg henne sist? Ja, full och jävligt olycklig. Varför det? Ja, jag har väl druckit för mycket. Men lägg av nu för fan, jag är fan orolig. Du, varför var Susie olycklig? Ja, du vet, det hände en grej på invigningen av nya sporthallen när apan i Electric Banana Band var där och uppträdde. Gott! Sen stack hon efter invigningen. Där stod hon ensam kvar. Kär och jävlig. Med alla minnen. Ett tag trodde Susie att hon var gravid med apan. Men det var hon inte. Det var nog bara pizzan. Varför sa hon inget till mig? Ja, vad fan. Det skulle hon ha gjort. Varför sa hon inget till dig? Jävla skitsyra. Systrar och bröder hör av sig. Det var han. Nu tröstar oss lite för att han fixar grejer. Vin och skitto. Right from hell. Apelsinsmak. Ja, galle. Eller skitsamma. Vem använder sånt här? Man kan ha i andra grejer också som tar smak. Till exempel, ja, kört med pizzakanter, pepperoni. Jag gör inget till mig. Ja, sånt som blir över som tar smak. Så silar man mögelkulturen så här, genom en grej som man har. Varför berätta om honom för jag mår illa? Det är bara så här att allt jag berättar faktiskt har betydelse och du måste få alla detaljerna för att fatta att jag är oskyldig. Om du ljuger, då blir jag väldigt, väldigt ledsen i ögat. Och när jag blir väldigt, väldigt ledsen i ögat, då blir jag väldigt dum. Du ljuger. Nej. Det är sant. Bra. Fortsätt. Hej! Lugn dig! Fan, jag måste visa en jävligt frän grej. Vi tar pin på mobilen. Kom igen. Men, nej, jag ska till polisen, ja. Polisen? Ja, men först min fräna grej, sen tar vi polisen. Fan, är det bara jag som bryr mig om att Susie är borta, eller? Först fräna grejen, sen bryr vi oss. Kom igen nu. Ja, men du har ju druckit, du kan ju inte köra bil. Nu åker vi. Jag kan snacka bort snuten om det, så jag kan snacka bort vem fan som helst. Yeah, I can. Hoppa in nu. Chicago kallas han nu. Eller om du har skitlilla Chicago. Minns inte riktigt. Nu! Tror du att jag var någon görfränt? Alltså får jag orka med vardagsskiten. Videobutik. Vad fränt. Hjälp! Kom för att se. Kolla om jag hittar. Ja, är du hemma igen? Gick det inget bra för dig i Stockholm? Det gick för skitbra, men jag har letat efter Susie nu. Hon är försvunnen. Det är väl inget konstigt som hon levde. Vad levde? Vad menar du med levde? Skit i henne. Hon är sur. Hon har precis fått villkorligt för käftsmäll. Kolla här. En film om mig. Pulsarna om boan. Jag håller på med tvåan också. Det är inte så många som får göra en film om sig själv. Inte utan att gå sängvägen i alla fall. Det är en jävligt stark scen in. Jag håller på att dö. Jag sitter och käkar och sätter i halsen. Jag får ingen luft, vet du. Skitäckligt. Hur nu? Ja, det verkar ju intressant. Ja, en jävla massa jobb också kan jag säga. Det är inte bara att filma det. Allt ska vara rätt. Det ska vara rätt light.
Så rätt sound, krispigt surround sound. Tagning. Håll käften. Oj. Well, we begin now. We're walking up here on the street of my hometown. För övrigt, a very dangerous town. And remember, Pulsa has no fear because he got a lot of beer. Yeah. Svara! Fan, den jävla tysken igen. Varför följer man fan med? Men du, hej! Vi ser skitfränsen med här också när... Ska du ha skjuts någonstans? Fan. Ja, jag visste ju var Billy Davidson bodde. Han hade kanske kvar min trimmade moped också. Erik! Erik! Du kan hitta hans, fucker! Då bränner jag! Ja, Pölse, han har alltid varit som en sån där, ja, vad ska man säga, som en bajskorv som inte går att spola ner. Som bara flyter upp hela tiden. Ja, fan att ingen kan tanka bilen också. Vad fan, Pölse, du ska ju styra ju. Fan. Jävla oflyt hela tiden. Jag tyckte faktiskt synd om Pölse, som skulle behöva sitta på kåken för rattfylla då, men... Samtidigt så förstod jag ju att det skulle nog vara det bästa för honom just nu. Språngfika. Ja, fan, hyggligt, eller? Jag vet inte vad man ska säga det. Klart man skulle kunna dra igång en skallgångskedja, men... Det känns lite tidigt för det. Sen känner jag det är några dagars kompledighet nu som man vill utnyttja. Är hon det? Nej, det tror jag inte. Eller ja, det är klart att hon... Ja, det kan hon ju vara, men det tror inte jag. För att jag menar, har hon varit dålig då, eller? Nej. Det är därför jag har avvaktat med skallgångskedjan. För normalt så är jag ju ganska spontan. Jag har ju lätt att dra igång skallgångskedjan sådär. Hur länge har hon varit borta nu då? Vad är det för dag? Nu ska ni ha mjölk, grabbar. Det är frugan som har krävt den på verandan här. Annars sticker hon. Ja. Vet du, de har krisat länge. Nu då, för jag vet det så här. Hon brukar nämligen vara hemma hos mig och gnugga lite. Du vet, snutfruar är precis som vanligt folk. Här ska du ta en kokosdröm. Det är från frugans. Det är kokos i dem. Vet du om en sak? Att mamma tycker att pappa är jättedålig i sängen. Det har hon sagt i telefon. Det har jag hört. Bra. Så jag kan gärna lära dig att bädda sängen, pappa. Kan Erik ta en kokosnöt eller bättre dröm? Ta lägg av nu. Du är polis. Du ska leta efter Sussi. Du ska inte sitta här och bjuda på kokosdrömmar. Uffe, vrid ner den där. Stäng av. Nu är det så att jag har sagt till dig att man kan ta omkring på beslagtaget material. Ställ in den där i garaget där. För det är inte din. Men han fick den. Han fyllde år ju, pappa. Gå in till mamma och kissa. Säg till mamma att du är kissnödig. Du kan ta moppen, var din eller? Ja. Du kan ta den sen. Det är överstökat nu liksom. Vad sitter du och tänker på nu då? Billy Davidson. Så det är ju ingen riktig polis. Känns liksom som att han vet något om Sussi. Nej. Han är överjobbad bara. Vet du hur poliser har det? Han har skittufft han. Han var glad för moppen istället. Du har fått tillbaka den. Jag skulle ju hellre ha tillbaka syran. Jag är inte orolig nu, Erik. Jag kan berätta för dig en historia från mitt eget liv. Som påminner mycket om detta. Så måste jag ta en på engelska, tror jag. Annars börjar jag bara grina här. Det vill jag inte. I had a little frog once. A little green frog, very cute, and I loved that frog very, very much. It meant